med nu mot källaren. Ja, som vi ska krossa dem då. Jag tror typ alla matten skulle ta slut. Orkar matten mot en gamemaster. Flytta på er. Alltså jag hatar dem. Jag vet. Man skiter i dem. Kom igen nu. Vi börjar med att spela. Leo, kom igen! Jag kommer. Jag glömde en sak. Fine, men bara skynda dig. Next level talangtävling. Alltså, vi måste verkligen gå på detta. Så kul! Ja, absolut! Hinner jag? Ah, tja, Leo! Vill du något eller? Ja. Jag undrar om vi kanske kan. Ja, ah, okej, okay, visst. Ja. Ja. Är det något med Sam eller? Nej, nej, jag undrar om. Eller jo, det är det. Vad tror du han önskar sig i födelsedagspresent? Jag har ingen aning, i flera månader tills dess. Flank. Kom igen. Tror till. Nu går dit. Ont då. Kör. Yes. Så. Jag bara, ni måste lyssna på ett schysst bit jag kommit på alltså. Snyggt, Iggy. Ja, svinfett, Iggy. Maxa disten på gitarren. Ja, riktigt fett. Och öka volymen på kicken. Okej. Okay. Come on, Taylor. Kom igen. Jag kör snapping. Så. Boom! Oh! Ja! Riktigt snyggt. Så ja. One up! Four up! Åh, Leo, vad gör du? Alltså, den här kostade 3000 kronor. Sorry. Leo. Alltså, det var inte meningen. Men alltså. Jag går väl att laga? Shit, vi bestämde att nästa spel skulle börja med en timme. Ge mig kabeln. Men porten är sönder, vet du väl? Alex, vi kan kanske koppla upp oss på din telefon. Är du seriös? Funkar det bara med en ping på 120? Ja, då är det bättre att skita i det. Du kan väl laga den, Iggy? Så. Leo. Jag får kolla på den, men det kommer inte ta tid. Vi kanske kan köpa en ny då. Men för vilka pengar då? Jag är i alla fall helt punk. Är det någon här som har pengar? Jag har någon gammal router hemma. Ja, om jag sticker nu så kanske jag vinner. Vad grymt så. Ska du hem dit där du bor? Ja, det är det som brukar kallas hemma. Okej, okay, fett. Jag hänger på och hjälper till. Okej. Okay. Det är det minsta jag kan göra. Hallå i stugan! Ah, är det ingen som vill ha lite nybakade havreflan kanske? Inte just nu, Moffa. En grej till vårt spel har gått sönder. Jag har ett utmärkt schack. Ja, men... Tack, men vi måste verkligen. Ja. Ja. Och fixa med X-Flash också. Det var min sista. Hallonsaft. Nej, det är lugnt.
hittade på. Jag måste verkligen låna toan. Ny. Men för helvete, spelet börjar om en halvtimme. Kan du inte hålla dig till källaren? Sorry, stick du före. Nej, hej. Samstack precis. Det var... det var... Ah, såklart. Alltså, han glömt sin asfaltsfärg som vanligt. Gå till hans rum och bara ta en av dem. Du är verkligen en väldigt fin kompis, Leo. Jag vet. Jag har lyssnat på det hela helgen, typ. Han är så fin. Tänk att vara ihop med någon som kan sjunga och skriva låtar. Ja, vi får ju spana på tävlingen på lördag. Ja. Ja, ja, jag är på väg. Jag ska bara byta om. Ja. Ja, ja. Jag gråter nu, Lassan. Kryp tillbaka ner till källaren så vi slipper se dig, ditt sula freak. Men sluta ge mig den. Hallå? Sluta. Whoops. Vad fan gör du? Hoppas det inte var något viktigt i påsen. Visst, ja. Men nästan på att glömma det viktigaste. Ses på Insta. Thank you.
här. Men va? Jag hade mitt skolfoto på väggen, men nu är det borta. Ah, ja, skitsamma. Jag kommer till dig nu då. Ja, hej. Hej då, puss. Alltså, den här uppkopplingen är ett skämt. I know. Hon trodde att den går att laga då. Alltså, hon tjatar hela tiden om någon skruv. Men det finns ingen skruv. Vad ska jag göra om det inte finns någon skruv? Och om du inte har någon skruv... Oh, ja då. På din router så. Åh, oh, kom igen nu. Jag vill spela. Åh, oh, det laggar hela tiden. Får du köpa en ny router? Nej. Kunde du inte ha sagt det lite tidigare? Vilken pissig dag alltså. Ja, och Nathalie och Felicia, de är skyldiga med en ny router nu. Lycka till med det. Du trendar på Insta just nu. Va? Jag hatar dem. Vart tog du vägen? Släpp allt ni har. Jag har världens plan. Glöm det. Nathalie och Felicia pajar min router så det blir inget. Nej. Bättre plan. Vadå? Vi ska vara med på Next Level på lördag. Vad är det? Kolla. Next Level talangtävling. För dig som drömmer om att bli artist. Ja, fortsätt. Vinnaren får 10 000 kronor. Fatta. 10 000? Vi kan köpa hur många router som helst. Ja, men det är sånt skit som en syrra går på. Precis. Aldrig livet att jag skämmer ut med där. Vad ska vi ens uppträda med? Iggys låt. Grym ju. Men vi har ingen text. Det fixar jag. Fatta. Vi har chansen att visa att vi faktiskt är ett riktigt band. Ja, ett band som aldrig har lämnat källaren. Ja, jag vet inte alltså. 10 000. Aldrig i livet. Jag kommer bli så mobbad. Har du något bättre förslag på hur vi ska få pengar? Okej, okay. Jag är på. Det var ett försök. One up. Four up. Sam, vi gör det tillsammans. Four up!